Paul hade inte något känner här i first position thing. 105 kilo Paul hade Davidsen. Och så är du nöjd över din första tapping det? Jo, jag var nummer 2, en 2 år. Satsar på att nummer 1 så deadlift kommer här som starkare. Är nog spännande. Du säger du är starkaste deadlift. Vad lite du ta? Jag har lyft 245 utan drakt. Det är så gärna nu. Satsar på 224 så allt det. Och 220 fräscht. Hur så kommer man här till att kunna lyfta så tungt? Det är bara träna och äta nog. Så är det klart. Jag såg på sig. 180 kilo. Tack. Kom. Ja. Tusen meter till att lucka. Tack för det. Det blev 135 kilo. Hur ser du kommer här till att klara lite sån här? Det bara vi vänjning och hur vilja. Ja. Och hur spelar det till att du börjar i att öka vektlyftning? Är det faktiskt innan då och ute så tar jag smör och jag kvar största snö och största så för jag när jag så börjar jag bara spekla lite och så dumt med det där så Var så blir så bit nu att du först hålla fram vet du jag har det 3 sträckvinsterna. ja det är rätt säkert.